Hi, welcome to Songs Utan Art. Me, Annika, Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change and conversations on the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 104 years old. Idag kom det en person som drack kaffe och badade med mig, och hon sa när hon fick syn på oss: det är så roligt med er för ni sätter alltid på er kläder liksom, ni klär upp er fast det inte är något särskilt som ska hända. Alltså hon kände så idag. Hon kände så idag, ja. Speciellt när hon fick se dig, för hon tyckte att du såg så tuff ut. Ja, och och det är klart att det motsvarar ju lite vad jag själv tänkte när jag satte på mig. Att jag ska ta den. Vad tänkte du då? Jo, jag tänkte att idag passar det med den Claudius-tröjan. Ja. För att? Ja, för att det förhöjer mig lite när jag känner att det blir bra. Att jag sätter på mig någonting som hjälper mig att se trevlig ut. Eller att jag får ett bra intryck att se mig. Från dig själv eller från andra? Nej, men jag tycker väl också om att tänka att jag möter er och att jag ska se lite lördagstrevlig ut. Lite lördagstrevlig, ja. Ja, att det är en del av livet. Men när du då berättar att du satte på dig den här klädseln då? Ja. Ja, jag gjorde den lite medvetet. Och så går du till spegeln? Ja, så det gör jag alltid. Får flytta undan alla mina sjalar och så går jag till spegeln. Och ser det jag ser. Eller jag tycker mig se det jag vill se där. Du tycker att du ser det du vill se? Ja. Är det en inre upplevelse? Ja, jag kände mig nöjd när jag satte på mig. Ja. Och jag bara konstaterar att det var ingenting som motsatte sig när jag såg spegeln eller. Nej. Men hur viktig är spegeln då? Ja, den är ju viktig. Det är bara tyvärr så ser jag så dåligt nu så jag har inte så stor hjälp av den. Men när du inte har den nu, för jag tänker att spegeln, det är ju ändå någonting att man betraktar sig själv utifrån på något sätt. Ja, man vill ju. Vem är det du ska, varför är spegeln så viktig? Ja, man vill konstatera att det stämmer det där jag har tänkt. Är det sant? Och så tittar jag efter riktigt. Ja, det där stämmer och så. Men tänker du då att det stämmer min inre känsla och den yttre svaret? Eller? Ja, men det där hänger ihop. Det är väldigt djupt det där att undersöka i spegeln. Det är ett allvarligt jobb man gör för att se att man har känt och tänkt. Hur har jag tänkt idag? Spegeln är en vän till mig där. Jag är en del av spegeln. Det är en del av mig. Jag ser mig själv och det blir en fördubbling av mig själv där inne så att jag får. Det är väldigt, väldigt viktigt för den där spegeln tycker jag. Ja, men spegeln är viktig. Ja. Fast egentligen borde den ju inte vara det. Nej, men det är ju, jag har tänkt på det att det är ju inte bara fåfänga som gör den där, utan det är väldigt ett inre liv man ska ha ihop med spegeln. Ja, nej, det är inte fåfänga. Det är verkligen att det ska stämma överens. Ja. Men det är något svar som du behöver. Ja, spegeln ger mig ett svar. Spegel på väggen där. Ja, säg mig vem du är. Det är sant det. Ja, och då tänker jag, vad är den där spegeln? Den kan ju verkligen bekräfta, men den kan också bli ett fängelse på något sätt. Det är klart att den kan överdrivas. Ja. Det kan jag gott tänka mig. Och när. För jag är ju också där och tittar i den där spegeln. Jag sätter på mig, för jag tycker också att det är jätteviktigt. Att känna att den upplevelse jag har av mig själv den här dagen,
Den behöver jag ha en slags... Bekräftelse i. Ja, men att det också Ja. speglar, min insida speglas av min, för kläderna blir en slags hud man sätter på sig. Ja. Ibland kanske det är en rustning som kan vara mer eller mindre öppen, kan jag tänka också. Beroende på vad man ska göra under den här dagen. Om man ska ut i det stora sociala livet eller om man ska vara hemma hos sig själv. Men det är ju lite olika. Men ändå att den där huden berättar någonting och stämmer överens med hur jag faktiskt känner inom mig. Ja, det sista nu när man verkligen känner att det är noga, det är till exempel nu när jag var med om min egen vernissage. Det är en dag man blir betraktad, det vet man ju. Och då känns det ju extra viktigt att få på mig det som känns, som jag kommer att känna mig säker, eller mig själv, att jag är mig själv och att jag Så att kan möta människorna utan att ha några bekymmer om hur jag ser ut, utan jag vet att det men bekymmer om hur jag ser ut är liksom, är det då bara den yttre betraktaren in, eller handlar det om den inre betraktaren, inre känslan ut, eller? Ja, men både in och ut. Man vet att man blir betraktad. Man vet att många Kommer att se på mig. Jag kommer att bli Och då föremål. Och då vill jag att de möter det här föremålet på bästa vis. Och det är det jag som måste bestämma det. Ja, och då känner jag, om jag skulle vara du i det tillfället när jag står på scenen, att jag stod ju också på scenen då. Ja. Jag behöver också känna att min hud som jag sätter på, min yttre klädhud, stämmer överens med min inre känsla, för då kan jag slappna av. Ja. Skulle jag sätta på mig något helt annat, då skulle jag hela tiden liksom vara uppmärksam på min hud, mina kläder, än att vara uppmärksam i mig själv. Nej, men därför är det oerhört viktigt att man förglömmer sig när man vet att det stämmer. Med det inre och yttre har överensstämmelse, då kan man frigöra sig och ägna sig åt människorna utan att bekymra sig om, utan man är lugn över att man passar in i tillvaron. Vad härligt. Ska vi säga att vi går ut i världen nu då med våra kläder idag? Vi gör det. Ja. Vi går ut i solen och speglar oss. Vi går ut i solen och speglar oss. Ja. Okay, thank you for being with us, and we hope you'll be back next week.